God dag! Välkommen till vår uthyrning. God dag! Jag skulle vilja hyra en moped. Ja, visst. Letar du efter någon speciell modell? Ja, jag skulle gärna vilja ha en klassisk Vespa. Vi har en jättefin röd Vespa precis här. Den ser fantastisk ut. Är den lätt att köra? Ja, den är väldigt smidig och perfekt för stan. Det låter bra. Jag är lite nervös för trafiken. Det stämmer att det är mycket bilar i Rom. Måste jag ha hjälm när jag kör? Ja, i Italien är det absolut lag på att bära hjälm. Ingår hjälmen i hyrpriset? Självklart. Vi har flera olika storlekar du kan prova. Det är toppen. Vad kostar det att hyra den för en dag? En dag kostar 50 euro, inklusive försäkring. Vad är det för typ av försäkring exakt? Det är en basförsäkring som täcker olyckor. Går det att få en försäkring utan självrisk? Ja, det kostar 10 euro extra per dag. Jag tar den extra försäkringen för att vara på den säkra sidan. Ett bra val. Har du körkortet med dig? Ja, här är min legitimation och mitt körkort. Tack. Hur länge vill du ha mopeden? Jag skulle vilja hyra den i 2 dagar. Då säger vi så. Var tänkte du att åka idag? Jag vill åka till Colosseum och sedan till Vatikanen. Det är en jättefin rutt längs med floden. Finns det särskilda parkeringsplatser för mopeder där? Ja, du hittar markerade platser för tvåhjulingar överallt. Måste jag lämna tillbaka mopeden fulltankad? Ja, var snäll och lämna tillbaka den med full tank. Var ligger närmaste bensinstation? Bara 2 gator bort till höger finns en mack. Underbart! Kan jag betala med kort? Ja, vi tar alla vanliga kreditkort. Här är mitt kort. Tack för all hjälp. Det var så lite så. Här är nycklarna och din hjälm. Tack! Jag ser verkligen fram emot att köra genom Rom. Ha så kul och kör försiktigt. Det ska jag göra. På återseende. Ha en fortsatt trevlig dag. Hej då! Don't forget to use our website langfad.xyz, where you can get essential words and phrases, an Anki deck, and a PDF file based on this lesson. The link is in the video description. God dag! Är det herr Müller? Ja, god dag. Jag är här för anställningsintervjun. Trevligt att råkas. Det är jag som är chef här på kaféet. Kul att träffas. Tack för inbjudan. Slå dig ner. Vill du ha något att dricka? Ett glas vatten vore jättesnällt, tack. Varsågod. Berätta lite om dig själv. Jag har bott här i Warszawa i 3 månader nu. Har du någon erfarenhet som barista sedan tidigare? Ja, jag jobbade på ett café i Berlin i 2 år. Det låter ju jättebra. Vad hade du för arbetsuppgifter där? Jag tillagade kaffe och skötte kassan. Har du bra koll på olika kaffesorter? Ja, jag kan skillnaden mellan arabica och robusta. Det är viktigt. Kan du även göra latte art? Jag kan göra hjärtan och små blommor i mjölkskummet. Våra kunder älskar sånt. Det är ett stort plus i kanten. Jag tycker mycket om att arbeta med människor. Vilka språk talar du förutom tyska? Jag pratar flytande engelska och håller på att lära mig polska. Hur bra är din polska när det gäller att ta beställningar? Jag förstår siffrorna och namnen på dryckerna. Det räcker gott och väl till att börja med. Hur ser arbetstiderna ut här på kaféet? Vi letar efter någon till förmiddagspasset som börjar klockan 7. Det passar mig utmärkt. Jag är morgonpigg. Vi har även öppet på helgerna. Är det ett problem? Nej, jag kan jobba både lördagar och söndagar. Teamet här är väldigt internationellt och trevligt. Det glädjer mig. Jag trivs bra med att jobba i grupp. Vad är en perfekt espresso för dig? Den måste ha en fin krema och vara riktigt varm. Precis rätt. Har du några frågor till mig? Hur många är man som jobbar under ett arbetspass? Oftast är vi 3 stycken bakom baren. Det låter som en bra organisation. Jag hör av mig till dig senast på fredag. Tack så mycket. Jag ser fram emot ditt besked. Hej då, herr Müller. Hej då och ha en fortsatt fin dag. God kväll. Har ni ett bord för 2 ledigt? God kväll. Ja, kom med här så ska jag visa er. Tack så mycket. Restaurangen känns verkligen hemtrevlig. Tack ska jag ha. Här är menyn. Jag är jättehungrig. Jag kollar direkt vad som finns. Vet du redan vad du skulle vilja beställa? Ja, jag vill gärna ha en pizza med skinka och ananas. Jag beklagar. Det serverar vi tyvärr inte här. Varför inte?
Har ni ingen ananas i köket? Vi är i Neapel. Här har vi aldrig ananas på pizzan. Är det sant? Jag trodde det var populärt överallt. Nej, för oss är en pizza med ananas ingen riktig pizza. Det var intressant. Varför tycker man så? Den traditionella pizzan ska bara ha enkla och färska ingredienser. Vad rekommenderar du att jag tar istället då? Prova en äkta pizza margherita. Bara tomat och ost. Blir inte det lite tråkigt? Inte alls. Vår mozzarella kommer dagsfärsk från regionen. Och tomaterna är också lokala. Ja, de växer precis här i solen vid Vesuvius slutningarna. Okej, du har övertygat mig. Jag tar en margherita. Det är ett mycket bra val. Du kommer inte att ångra dig. Får man fråga varför pizzan är så känd just här? Hemligheten ligger i degen och den extremt varma vedugnen. Hur länge behöver pizzan vara i ugnen? Oftast bara 90 sekunder i väldigt hög värme. Det var otroligt snabbt. Ja, på så sätt förblir kanten mjuk och botten tunn. Kan jag få en italiensk öl till det? Självklart. Jag hämtar en kalvöl till dig på en gång. Tack så mycket. Jag är väldigt förväntansfull på smaken. Pizzan i Neapel är den bästa i hela världen. Det brukar alla mina vänner också säga. Vill du ha en dessert eller kaffe efteråt? Kanske en tiramisu senare, om jag har plats kvar. Vår tiramisu är hemgjord och väldigt god. Bra att veta. Då börjar jag med ölen så länge. Uppfattat. Jag skickar in din beställning till köket direkt. Tack för den trevliga förklaringen om pizzatraditionen. Det var så lite så. Smaklig måltid så länge. Tack ska du ha. Jag ser fram emot det. Hallå Mark, har du tid i eftermiddag? Hej Sofie. Ja, det har jag. Varför undrar du? Jag skulle vilja bjuda dig på en fika. En fika? Vad är det för något? Det är en svensk tradition. Ska vi bara gå och dricka en kaffe? Både ja och nej. Det är mycket mer än bara kaffe. Berätta gärna mer om det. Man tar sig tid för en paus helt enkelt. Det låter väldigt mysigt. Man dricker kaffe och äter något sött till. Vad brukar man äta till det i Sverige? Det mest klassiska är att äta en kanelbulle. Jag älskar verkligen kanelbullar. Svenskarna kallar dem just för kanelbullar. Det ordet låter roligt och fint. I Stockholm finns det massor av bra kaféer för det. Måste man dricka upp kaffet snabbt? Nej, det är precis det som är poängen. Så stress är förbjudet under en fika? Precis. Man pratar om livet i största allmänhet. Pratar man även om jobbet? Helst inte. Det är en tid för avkoppling. Det där gillar jag skarpt. I Sverige fikar folk varje dag. Varje dag? Det låter ju helt underbart. Ja, ofta till och med 2 gånger om dagen. Då måste människorna där vara väldigt lyckliga. Jag tror det. De är väldigt harmoniska. Här i stan är det ofta alldeles för hektiskt. Det stämmer. Vi springer mest bara till nästa möte. Då är fika en riktigt bra idé. Jag känner till ett litet café här i närheten. Har de svenska kanelbullar där också? Ja, ägaren kommer ursprungligen från Malmö. Perfekt. Då smakar de säkert som originalet. Vi kan sätta oss ute i solen där. Vädret idag är ju faktiskt helt fantastiskt. Ska vi ses 3:00? Ja, det passar mig utmärkt. Jag ser fram emot vår fika. Jag med. Tack för inbjudan. Vi ses på kaféet sen, Mark. Vi ses, Sofie. Hej Anna, ursäkta att jag stör. Hej Lukas. Ingen fara. Vad står på? Jag är ny här på boendet och har en fråga. Gäller det rummen eller köket? Nej, det gäller soporna ute på båden. Jaha, sopsorteringen i Tyskland är ganska krånglig. Ja, det finns så många olika kärl. Jag förklarar det gärna för dig i detalj. Det var jättesnällt av dig. Ser du den blå containern där borta? Ja, vad ska man slänga i den blå? I den blå containern slänger man bara papper och kartong. Okej, så inga plastpåsar alltså? Nej, absolut ingen plast. Och vad gör jag med mina plastflaskor? De ska i den gula containern, eller den gula säcken. Ska allt som är av plast i där? Ja, även yoghurtbägare och metallförpackningar. Bra, då är jag med på det. Sen finns även den bruna containern. Är det för restavfall? Nej, den bruna containern är till för bioavfall. Alltså fruktskal, grönsaksrester och kaffesump? Precis, allt som kan brytas ner i naturen. Och hur är det med den svarta containern?
Det är restavfall för allt annat. Som till exempel gamla pennor eller cigaretter. Ja, precis sådana saker. Vad gör jag av mina glasflaskor förresten? Det finns stora behållare för det ute vid vägen. Måste jag sortera glaset efter färg också? Ja, det finns för ofärgat, brunt och grönt glas. Det är verkligen en hel del arbete. Men man vänjer sig faktiskt väldigt snabbt. Varför är det här så viktigt i Tyskland? Vi vill återvinna så mycket som det bara går. Det är naturligtvis bra för miljön. Precis, det sparar på våra resurser. Jag vill inte göra något fel. Ingen fara. I början är alla lite förvirrade. Tack för ditt tålamod och din hjälp. Om du är osäker är det bara att fråga igen. Det ska jag definitivt göra. Kul att du har flyttat in här på boendet. Tack. Jag känner mig redan väldigt hemmastad. Lycka till med din första sortering då. Tack Anna. Vi ses. Titta Thomas, där kommer båten. Härligt Julia. Jag ser verkligen fram emot rundturen. Att se Amsterdam från vattnet är helt fantastiskt. Kanalerna här är verkligen jättesmala. Ja, och det finns över 1000 broar. Det är otroligt många för en och samma stad. Ser du husen där längs kanten? Ja, de ser nästan lite sneda ut. Det stämmer. De står på pålar i vattnet. Och titta där. Där är en husbåt. Det finns väldigt många sådana i Amsterdam. Bor det verkligen folk där året om? Ja, det är riktiga lägenheter med både el och vatten. Det föreställer jag mig vara väldigt romantiskt. Fast ibland kan det nog bli lite kallt också. Folk har till och med små trädgårdar uppe på däck. Ja, det ser väldigt mysigt ut. Varför ligger det så många cyklar i vattnet? Ibland ramlar de i eller så blir de islängda. Det är ju synd på så fina cyklar. En gång om året fiskar ett företag upp alla cyklarna. Vet du hur djupt vattnet är här? Det är oftast bara 2 till 3 meter djupt. Jaha, det var ju inte så värst mycket. Titta till höger. Det där är det minsta huset. Det är ju knappt bredare än själva ytterdörren. Förr i tiden betalade man skatt efter hur brett huset var. Det är därför alla husen här är så smala. Precis, men de är väldigt djupa istället. Fönstren är också väldigt stora och ljusa. Det gör husen väldigt fina på insidan. Nu åker vi under en jättegammal bro. Man får nästan huka sig lite ibland. Turen är väldigt avkopplande och lugn. Jag tycker det är mycket trevligare än att åka buss. Ja, man kan ta mycket bättre bilder härifrån. Kolla där framme. Där är Amstel. Det är stadens stora flod. Därifrån har man en fantastisk utsikt. Jag älskar verkligen den här staden och dess kanaler. Jag med. Det är en speciell plats. Ska vi gå och ta en glass efteråt? Ja, det var en jättebra idé. Rundturen är tyvärr snart slut. Men vi har hunnit se väldigt mycket idag. Ja, det har varit en underbar dag på vattnet. Hallå Maria, vad läser du på din läsplatta? Hej Thomas, jag läser en artikel om artificiell intelligens. Det är ett intressant ämne, tycker du inte? Jo, men jag är också lite orolig. Varför är du orolig? I artikeln står det att AI snart kommer att ersätta alla översättare. Tror du verkligen att det kommer att hända? Tekniken blir bättre och snabbare för varje dag som går. Det stämmer, men datorer har ju inga känslor. Behöver man verkligen känslor för översättning? Ja, särskilt när det gäller böcker eller dikter. Men för vanliga dokument är väl AI helt perfekt? Kanske för enkla texter, men inte för kultur. Fast AI kan ju redan prata nästan alla språk. Pratar jag, men förstår de verkligen humor? Det är en bra poäng. Humor är väldigt svårt. En människa vet när ett ord är roligt eller sorgligt. Trots det använder allt fler företag datorprogram. Det gör de bara för att spara pengar. Men kvaliteten blir ju också allt bättre. Jag tror att människor och AI måste samarbeta. Hur menar du då, mer exakt? AI:n gör det snabba grovjobbet och människan kontrollerar allt. Det låter som en bra lösning. På så sätt förlorar inte översättarna sina jobb. Men de måste lära sig att jobba med tekniken. Precis, man måste hela tiden vidareutbilda sig. Tror du att det fortfarande är viktigt att lära sig språk då? Absolut. Vi vill ju kunna prata med människor på riktigt.
Där har du rätt. En maskin är ingen riktig vän. Jag vill inte bara prata med en app när jag är på semester. Inte jag heller. Det vore väldigt tråkigt. Så översättaryrket förändras bara, men det finns kvar. Det lugnar mig lite grann. Vi ska inte vara rädda för framtiden. Nej, vi ska bara använda den nya tekniken på ett smart sätt. Vill du jobba som översättare i framtiden? Ja, det är min stora dröm. Fortsätt plugga flitigt då. Du är bättre än vilken AI som helst. Tack Thomas. Det var väldigt snällt sagt av dig. Äntligen är vi i parken. Vädret är så underbart. Ja, solen skiner och det är lagom varmt. Jag har tagit med allt till vår picknick. Jag har osten och brödet med mig också. Och så köpte jag en flaska vin. Toppen! Vin passar perfekt en dag som denna. Vänta lite, jag letar efter en sak i väskan. Letar du efter glasen? Nej, jag letar efter korkskruven. Åh nej, säg inte att vi har glömt den. Jag hittar den inte. Den ligger nog kvar i köket. Det var ju ett problem. Hur ska vi öppna flaskan nu? Kanske kan vi trycka ner korken i flaskan. Det är riskabelt. Flaskan kanske går sönder. Har du möjligen en fickkniv på dig? Nej, tyvärr inte. Jag har bara mina nycklar. Kan man öppna en flaska med en nyckel? Jag tror inte det. Det funkar nog bara på film. Titta, det sitter några andra människor där borta. De kanske har en korkskruv och kan hjälpa oss. Jag vågar inte fråga. Det känns så pinsamt. Äsch, det är väl helt normalt på en picknick. Vänta, jag fick en idé. Jag har sett en video. Vad är det för idé? Man stoppar flaskan i en sko och bankar den mot ett träd. Det låter helt galet. Det kommer aldrig att funka. Jo, faktiskt. Trycket gör att korken åker ut. Och tänk om vinet hamnar över hela din klänning. Då får vi väl skylla oss själva. Låt oss hellre fråga folket där borta. Okej, du har rätt. Det är säkrare. Jag går bort till dem en snabbis och frågar snällt. Åh, hade de någon? Ja, de hade till och med 2 stycken och de skrattade redan. Åh, herregud vad pinsamt. Nej då, de är jättetrevliga och kommer hit strax. Jaha, vad bra. Då kan vi äntligen njuta av vår picknick. Nästa gång skriver jag upp korkskruven högst upp på listan. Ja, det är en mycket bra idé för framtiden. Hej Olena! Vad gör du för gott i köket idag? Hej Mark, jag tänkte baka syrnycke idag. Jaha, det är de där goda kvargplättarna från Ukraina, eller hur? Precis, jag älskar att äta dem till frukost. Kan jag hjälpa dig på något sätt? Ja, du kan hjälpa mig att blanda smeten. Gärna. Har du redan köpt alla ingredienser? Jag var precis i mataffären här i Amsterdam. Och hittade du allt du behövde? Jag köpte den här kvargen, men den ser lite konstig ut. Hur menar du med konstig? Den är alldeles för mjuk, nästan som yoghurt. I Nederländerna är kvargen ofta väldigt krämig. Det är ett stort problem för mina syrnycke. Varför är det ett problem? Smeten blir för lös och då går det inte att forma dem. Behöver man fastare kvarg till syrniki? Ja, den måste vara torr och fast. Kanske kan vi pressa kvargen genom en kökshandduk? Det var en bra idé. Då försvinner vattnet. Jag hämtar en ren handduk med en gång. Tack. Vi måste verkligen få bort så mycket vätska som möjligt. Se här, nu är den redan mycket fastare. Ja, det ser mycket bättre ut nu. Ska vi ha i mer mjöl nu? Bara lite grann, annars smakar de bara mjöl. Jag tillsätter ett ägg och lite socker också. Glöm inte vaniljsockret, det doftar så gott. Då så, nu är smeten färdig. Nu kan vi forma små bullar och steka dem. Jag sätter igång plattan och värmer pannan. Ta inte för mycket olja, de ska inte bli flottiga. Titta, de börjar bli gullenbruna nu. De doftar ljuvligt, precis som hos min mormor. Även om kvargen är annorlunda här så gick det ju vägen. Ja, med handdukstricket blir det helt perfekt. Jag ser verkligen fram emot att få äta nu. Vi kan äta dem i sylt eller gräddfil. Det finns väldigt god honung här i Amsterdam också. Det passar också jättebra till. Titta Andreas, här på den här gatan ligger en ukrainsk restaurang. Åh, den ser jättemysig ut utifrån. Ska vi gå in? Jag är jättehungrig. Ja, gärna. Jag älskar ukrainsk mat. God kväll, har ni ett bord för 2 ledigt? Ja, där borta vid fönstret finns det en ledig plats. Menyn är verkligen stor. Vad vill du äta?
Jag tror jag börjar med en borst. Bra val. Soppan är säkert jättegod här. Och vad tar du till huvudrätt? Jag ska definitivt ha deruni med svampsås. Det är väl potatisplättar, eller hur? Ja, precis. De är så krispiga och goda. Jag tror jag tar vareniki med köttfyllning. Det låter också jättegott. Vi kan väl dela? Det är en bra idé. Då kan vi smaka på båda. Vet du, det här stället påminner mig jättemycket om Kiev. Var du ofta på såna här restauranger i Kiev? Ja, nästan varje söndag med hela min familj. Vad saknar du mest med din hemstad? Jag saknar parkerna och de gamla gatorna i centrum. Kiev måste vara en otroligt vacker stad. Ja, det är den verkligen. Särskilt på våren. Men Warszawa är väl också väldigt fint, eller? Ja, jag gillar Warszawa jättemycket. Folk är så vänliga. Och det finns så många likheter här. Det stämmer. Det är därför jag trivs så bra här också. Titta, där kommer vår borst redan. Den ser exakt ut som min mammas borst. Den doftar helt fantastiskt med den färska vitlöken. Smaklig måltid, Andreas. Tack, smaklig måltid till dig med. De här deruni är verkligen gudomliga. Smaka! Du har rätt. De är supergoda. Jag är glad att vi hittade den här restaurangen. Jag med. Vi måste absolut komma hit oftare. Ja, det gör vi. Kanske tar vi med några vänner nästa gång. Det är en bra plan. Då kan vi beställa ännu mer.